Vi ska leka lite leka med juryn då. Du ska välja en att gifta dig med, en att ligga med och en att skicka iväg till kändisdjungeln. Wow, att gifta mig med, det blir ju Anders. Ligga med, det blir ju Laila, såklart. Varför, såklart? Nej, men hon är ju snyggast av dem alla. Och ja, Andreas, jag är ledsen, han får åka och träffa krypen i djungeln. Tror du han klarar av det? Ja, han är tuff, han är tuff.